vinkel från André Samonstenok. Ja, André, han kommer ju precis från två säsonger i Frankrike, så han har ju mycket erfarenhet och är en stor resurs för laget. Tar precis i fingertopparna på Vingåkers block där av poängen till Sollentuna. Ja, det har han tur, Peter Bo. Brant anfall, Peter Lungen avslutar. Ja, det är ett snabbt pass och blocket hinner ju inte ut, och då får Peter ett stort utrymme att anfalla på. Nätberöring på Vingåkers blocket som ger Sollentuna den poängen. Vilken boll. Verkligen mycket fint försök av båda lagen, och det ser en fin Peter Jakob Molin också. Sollentunas till slut. Det känns klart bästa och mest underhållande. Här visar ju båda lagen att de båda verkligen vinner. Det blir mycket spännande.